Men Kiruna bostäder har inga planer på att bygga nya bostäder i Svappavaara. Ja, just nu så märker vi inte att det är något tryck på bostäder. Men framöver så kanske det blir, och då får vi väl ta ställning då om vi ska göra någon ny produktion. Men just nu är det inget tryck.